Hey, so ja, immer die ist mich. Hey. Älskling. Sängen med den här är inte det lättaste. Ska du säga hej till Hind? Hej Hind! Hej Hind! Hej hej! Bra killen! Vad duktig du är! Det tar ju stopp. Man kommer inte över tröskelminnet. Ja. Vad duktig du är på att gå.